Men jag tror du skriver det faktiskt. Men för det var någon som berättade för mig det där och det är ganska intressant. Jag hörde en radioprogram igår, jag tror det var, som handlade om det här att tala sanning. Och det var en kvinnlig talare som utvecklade att vi ger våra barn väldigt dubbla budskap. Vi måste tala sanning, men nu har morfar luktat kiss på natten. Och om du får ett present du inte gillar, kanske har valt en bra bit ändå. Och hon menar att det här med en och annan socialt motiverad lögn skapar ju notioner och stridighet i samhället. Och det där, jag brukar nog säga att det har haft ett möte. Ja, nu måste vi sluta, men då säger vi att vi går vidare mot den här livslinjen. Nej. Vad fanns på pappret från början? Jag vill lyfta den där, så att lyfta fram motsättningen när det är sammanfattning. Det skapar ju ofta bara svårigheter. Och det lär finnas en som utvecklar det på temat. Ledarskap genom otydliga sammanfattningar.